Hej och välkomna till klassens julkalender. Jag var dit och tog lite frisk luft bara. Det är ganska mysigt ute fast det är lite snöigt så här. Igår så slutade jag nere i källaren och jag hängde ju inte upp Joakim och Alexanders gubbar, men jag har gjort det nu så ni ser att de hänger här. Här har vi Joakims och sen har jag två stycken nya också som ska upp här. Och jag tror jag hänger den här fina kotten som är inskydd av Kristoffer Henriksson i Kättilstorp. Tar jag och hänger här. Ska se, får jag dit den här någonstans? Så. Oj! Så där. Och här har jag ett granpynt från Pauline Sjöblom i Eskilstuna. Du får hänga här. Så. Och här ser du Alexander, här hänger in. Mm. Och till Kristoffer och Pauline så ska jag givetvis få en sån här fin mössa hemskickad också. Och kom ihåg nu att skicka in mera granpynt. Det är fler granar som inte är klädda där nere. Och granpynt skickar ni in till granpynt 20940 i Malmö. Välkomna till Granens Nyheter. Att köpa julgran kan bli dyrt. Mycket dyrare än vad man någonsin tror. När Marie i Skåne och hennes pappa skulle köpa gran tyckte hennes pappa att 395 kronor för granen var alldeles för mycket pengar. Så Maries pappa åkte ut i skogen och högg en gran istället. Det skulle han inte ha gjort, säger Marie. För ägaren till skogen kom och det hela slutade med att pappa fick betala böter. Vi skulle köpt den första granen, säger Marie till Granens Nyheter. Det hade blivit mycket billigare. Man ska vara rädd om naturen. Det tycker eleverna i klass 5 i Bräckeskolan. Därför gör de allt vad de kan för att stoppa alla bilars tomgångskörning i Bräcke. Vi uppmanar alla bilister som har motorn på när de inte kör att stänga av den, säger Daniel Österhof till Granens Nyheter. Och hoppas att klasse inte ägnar sig åt tomgångskörning. Till sist en glad nyhet från Stefan Nilsson, 9 år på Ellös i Bohuslän. Som vill berätta att hans båda bröder Glenn och Anders har kvar sina jobb. Det var allt från Granens Nyheter. Kom ihåg att ni skickar in till Granens Nyheter 20942 i Malmö. Och hur går det med lucköppningen här? Jag undrar det. Nisse, kan du öppna lucka 10 där? Ska se om man hittar ner. Den ligger ju lite ner till höger kanske jag sett. Va? Hur har vi det med rimningen idag? Spetsa öronen, här kommer det. I en skrivbordsgrej som denna har du till exempel penna. I en skrivbordsgrej som denna har du till exempel penna. Vad kan det vara för någonting i det här paketet? Så när jag kommer på det så slänger på telefon och ring 0718 110 02. 0718 110 02. Det kostar som vanligt 46 öre bara. Kika i paketet innan julafton heller. Det vet du väl om det. Nu ska jag ta öppna luckan här, ska du se. Va? Har jag glömt? Har jag glömt kotten där? Du, kan inte du springa upp och hämta den åt mig då? Okej då. Det är fint det här. Sätt. Jag undrar vad det kan vara i paketet då. Det är till klasse det. Kan du tjuta lite lite kanske? Ja, har du kotten? Har du inte hämtat kotten?
Tack ska du ha, det var fint. Kan vi backa lite grann så ska vi ta upp den sitte. Är du med dig? Du kommer lite. Det blir genast mera roligt, mera färg och elegans. Ett så vackert och personligt julklappspapper aldrig fanns. Ja, göra julklappspapper, det är ju någonting... Jaha, de var tända. Jag har redan tänt dem. Ja, snart är det ju 14 dagar bara. Ja, idag är det faktiskt bara 14 dagar kvar till julafton. Och det är dags att börja slå in paketen nu. Och jag tycker i år så ska du göra eget julpapper och slå in paketen i. Inte sånt här som man köper, utan gör eget julpapper. Det blir lite mer personligt och det är ett jättebra julpyssel så här nu fram till jul. Ja, man kan använda sån här potatistryck. Man tar vanliga potatser och gör lite saker. Här har jag, ska se hur det här går. Lite grann så trycker man till den. Så. Blir en liten gran, kanske inte så snygg, men ändå. Jag har gjort några stycken till här. Och sen kan man använda vattenfärger och måla med, och man kan klistra på saker. Och man kan slå in paketet först också, det kan du göra. Slå in paketet först och sen måla på. Vad är det som låter? Nisse! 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 Ja, vad vill du? Vad håller du på med? Jag håller på att hatcha upp stråkan. Det ser ju till att ska bli jammer uppe. Det kommer, håll dig lugn. Det kommer låt alldeles strax här. Vänta då. Hörrni, nissarna, vi tar den här låten, ni vet, som vi alltid brukar ta så här före jul, som handlar om Hawaii. Kommer ni ihåg det? Ja, den fina låten. Vänta, och du, då kan väl du, nissa John, du kan väl ta och stampa in så här läckert som du brukar göra, va? Ja. För oss risgrynsgröt och en snö så vit och blöt, ska jag fira julen borta på Hawaii. Där finns ingen korv och knäck, ingen tomte med sin säck, och jag slipper långkalsonger och kavaj. Det blir julkul på Hawaii i december, solens sken. Ska jag gnida med olja på skinn och på ben, med en solskyddsfaktor snäll, får jag bryta revets fjäll och blir pepparkaksgubbs naturell. Klockor ringa, julfriden in. Stilla havet sköljer i mitt skinn. Men om jag får till Hawaii och blir slukad av en haj, jag tar och spelar lite sågsola här. Thank you.
sköljer ut mitt skinn. Men om jag far till Hawaii och blir slukad av en haj, då blir nog julkalendern rätt paj. Nissarna, var inte här en fin låt? Ja, jag tyckte det. Den här, men det är ganska fint när det är riktigt fin vinter också. Ja, det är då var det dags för den här igen då. Igår hann jag ju inte ringa någon, men ska vi se om det är någon som är hemma. Jag ska ner här. Hitta dem. Kom ihåg nu. God jul, Klasse. Ska vi se om det lyckas idag. Ja. Lika spännande. God jul, Klasse. Då tar vi en nyare. Vi ser om det går bättre med den här. Det var ju synd att det inte var någon hemma där. Kanske ute och handla julklappar. Eller? God jul, Klasse. Får vi se då. God jul, Klasse. Här har man lite otur också. God jul, Klasse. Oj, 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 vem är det? Christian. Tjenare, Christian. Hur mår du? Bra. Bra. Du var riktigt på hugget nu. Mm. Ja, det är bra, Christian. Var bor du någonstans? På norra Öland, i Böda. På Böda, i Böda. Ja, där har jag varit och tälta en gång. Ja. Förstår jag, väl länge sedan var det. Mm. Hörru du, jaha, vad har ni för väder på Öland då? Ja, det är ganska fint här just nu. Det är det, jaha. Ja, det är fint. Det har ingen snö, nej. Va? Det finns ingen snö, va? Nej. Nej, nej. Okej. Okay. Jaha, vilken klass går du i, Christian? Femman. Femman. Det är en bra klass, va? Mm. Hörru du, det var bra. Då är du duktig på att läsa. Ja. Det är du, bra. För då, här har jag en liten julklapp som jag kommer skicka hem till dig. Det är lite böcker. Och det är bland annat Mysteriet med den maskerade mannen och Skattkammarön och Världens bästa spökhistorier. Mm. Gillar du spökhistorier? Ja. Det är bra det. Du, Christian, jag skickar hem det här till dig om ett litet tag. Mm. Så får du sätta dig och läsa sen. Ja. Ha du nu en fin jul när den kommer. Mm. Tack så bra. Hej då. Hej då. Vinterspel. Hemlig Arnes vinterspel, ja. Nu är det dags för den fjärde grenen och idag är det flaskrådel. Och flaskrådel, det tycker jag ni ska prova någon gång nu i vinter. Ta bara en sån här läskedrycksflaska i plast. Så fyller man den med vatten och så karamellfärg i, så man färgar den. Och sen ställer in den i frysen så den blir alldeles hård. Sen gör man såna här banor i snön och så är det flaskrådel. Sen gäller det att komma längst. Ska vi se vem det är som tar hem den här idag. Så här ser det ut, flaskrådel, och jag tror att det är Pernilla som börjar idag. Flaskrådel, ja, det ska bli kul att se hur det går här. Har du memorerat banan? Ja, det är en del kraftiga svängar här uppe då, och sen så gäller det att få bra fart ut på flacken där nere. Så att man glider långt. Vilken ände på flaskan kommer du släppa först? Det är en hemlighet, nu får ni se. Det här då, Arne. Nu ska valla. Mm. Det gäller att... Det där var häftigt. Kom du fort här. Där, vi spelade. Oops. Och så ska vi se här. Ja. Wow!
tror jag tar och värmer upp den lite armhålan. Det kommer ju aldrig att funka. Ja, nej, vi har koll. Nu ska du få se. Fem minuter. Och sen är det varsamt hur man släpper ut. Åh! Wow! Han får ju! Jag tror jag värmer för mycket. Han hoppar ut. Oj, han... Är du diskad, Arne? Det gick inget vidare. Nu är det Åberg. Nu just nu håller jag upp flaskan så flaskan memorerar banan. Och sen... Det gjorde aldrig jag. Nej. Hur kommer du göra med, hur kommer du göra med släppet här nu? Jag gör ett så kallat curlingsläpp. Alltså jag följer med mjukt och försiktigt och ser till att det blir en långsam acceleration i starten. Valla. Ja! Yeah! Där satt den! Sen du! Jag ser ju! Ja, det var otroligt! Åh, vet du mer! Yeah! Så ja, då var det klart! Lasse, vilken underbar mjukhet i curlingsläppet! Ja, det är en ofelbar taktik faktiskt. Sally och jag, det här är Sally alltså. Har jobbat ihop länge och vi har kommit fram till att det här passar henne väldigt bra. Just det här mjuka utsläppet för att så småningom accelerera. Pernilla hade ju ett otroligt fint släpp också. Du var inte orolig där någon gång att du inte skulle knäcka henne? Jag trodde inte riktigt på den här vallningstekniken som hon hade där. Jag tror att det förut som är idag, det är nog mer att man ska bara låta glaset arbeta mot snön då. Hur ser du på den här segern i förhållande till dina andra? Jo, det är naturligtvis två väldigt fina skalper. Dels naturkraften Arne och sen en olympisk guldmedaljör. Gös, är inte det en fisk? Jag är väldigt nöjd med den här segern. Ja, där fick Lasse en seger. Det var väl fint det. Ha? Det börjar bli riktigt spännande, ja. Tycker ni inte? Ska ta och fylla i den där bara. Vi är en etta flaskråd eller en etta på Lasse. Ja, så. Så där, ja. Ja, nu är det ganska spännande, tycker ni inte det? Hur många är det nu som har... Många, det kanske, det är en hel del så vet jag som har alla rätt där. Men ni nu som har missat någon av de här rätten så deppa inte för det, utan jag kommer ju varje gång att plocka ut två stycken grensegrare bland er också. Jag har gjort det idag också. Här har jag en stycken från som heter då Linn Tideman och bor i Sundbyberg. Hon har skickat in den med hästar på, väldigt fin. Och sen har jag också plockat ut en där som heter Kristoffer Ovesson från Falun. Grattis! Och Linn och Kristoffer, en julkalendermössa och en julklapp som ni kan öppna, ja, lite. Ja, det, ni får bestämma när ni öppnar den sen, tycker jag. Hallå? Hej. Hej. Vem är det? Charlotte Sönnäs. Charlotte? Ja. Hejsan. Hur mår du idag? Bra. Vad bra. Du, var bor du? I Järfälla. I Järfälla? Ja. Vad bra. Utanför Stockholm alltså. Ja. Du, vad var det i paketet då? Ett pennställ. Ett pennställ? Jag måste titta på om det var det verkligen. Pennställ. Hur kom du på pennställ då? Var det svårt? Okej. Ska jag se här. Oj, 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 vilket fint pennställ. Har du sett? Med tuschpennor och vanliga pennor och allting. Vad bra, bravo! Grattis! Och nu är det dags för memospelet, va? Du vet hur det går till? Ja. Det är bra. Du vet, de här fem stycken par bilderna sitter ju här. Ja. Och du har chans att vinna en mössa, en klocka, en tröja eller, och även pjäxor.
en hjälm och glasögon och de här fina kalenderskidorna. Ja. De är fina, va? Ja. Mm. De går och fick det fort också. Och sen har du ett par stavar också. Är du med då? Ja. Då har du 45 sekunder på dig från nu. Två. Sexan. Nej. Tian. Ja. Nej. Tian. Aj, där fick du. 12. Ja, det är bra. Ettan. Nej. Tvåan. Ja, det är bra. Den tar vi. Fyran. Ja, du börjar närma dig. Femman. Ja, det är bra! Oj, det där var spännande. Vad duktig du var. Var du nervös? Ja. Ja, det var jag också. Jag började bli lite pirrig. Fem rätt. Bra, du har tagit allting. Får en kalendermössa, en klocka, en fliströja. Du har ett par pjäxor och hjälm och glasögon och Klasses julkalenderskivor. Ja. Skidor heter det väl. Och stavar också. Grattis, tack för att du ville vara med. Hej då. Hej då. Oj. Här kommer Fnasse. Ja, nu ska ni spärra upp ögon och öron alla som gillar längdåkning och turåkning. Ja. För alla som gillar längdåkning har jag en liten specialare här. Det är ju så att det är inte så mycket snö i Sverige ibland, men för ni som har lite snöfattiga går har jag en perfekt grej för här. Här framme har jag satt hit en sån här liten snöspray. Och man bara limmar fast på skidorna fram och sen bara ställer sig här och, i skidorna. Så tar man de här stavarna bara och stoppar i hålet där framme. Så, ja, och sen är det bara att trycka och sen kör man. Ja, ja, ja. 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 Ja, här går undan. Jo, det här är ju den perfekta grejen för alla som inte har så mycket snö på vintrarna. Men nu ska ni få se alla turåkare. En verkligen unik innovation. Det här är det världens första komfortalternativ för turåkare. Fnasses skidskotar. Här är vanlig turskida. Och i den så finns det inbyggda larmfötter. Man bara trycker på tillknappen här. Så fälls det ut så här larmfötter här under motordrivna. Som tar åkaren lugnt och fint upp för backarna. Och det här är en riktig grej det. För alla att uppleva fjällets tjusning på. Ja. Och jag har redan fått beställning på en 53 par. Men nu tror jag ska ut och åka lite längdåkning. För det är fina grejer. Ja. Ja. Ja, det är fint, Nasse. De där skidorna skulle man ha, va? Jaha, Grantoppen. Jag tror jag tar nummer 10 idag. Se vad det kan bli för melodi. Nummer 10.
att se båda två. Allt kan hända och det händer här i klassens julkalender. Den är alltid någonsin likadan. Här finns rätta tomtebruset och det varligaste suset från den svenska skolens högsta gran. Klassens julkalender. Koka korv och käka knapig knäck. Klappa dina julklappshänder. Här i klassens julkalender. I ett hörn står tomtens stora säck. Där kommer tomten på skidor. Grantoppen ljud. Hör vinden tutar och blåser tidernas grangrensång. Vi hoppas du ska sjunga med och att julen blir lång. Ja, då är det dags att säga tack för idag. Och så ses vi imorgon igen. Hej då! Någonsin likadan. Här finns ett av tomtebruset och det barrigaste suset från den svenska skolan.